Kör vi eller? Jättebra. Det är perfekt, mina kamrater, att ni är här. Så ska vi prata några ord om spirometri. Stig Hagstad heter jag och jag kommer att liksom titta ner lite grann här. Det är för att vi inte har en pekpinne eller någonting att kunna bläddra mellan slidesen. Grundläggande begrepp inom lungfysiologi. Det här är en sak ni har hört tidigare. Det kanske var en stund sedan. Bara för att de här begreppen florerar överallt så kan det vara bra att ha hört dem en extra gång. TLC står för den totala lungkapaciteten. VC står för vitalkapaciteten, alltså TLC minus RV. Va? RV har vi längst ner, det är residualvolymen och det är den volym som vi inte kan ventilera med. Tidalvolym, om ni börjar uppifrån eller nedifrån igen. Tidalvolym, det är själva andetaget som vi har. Va? Och sen så har vi reservvolym, både inspiratorisk och expiratorisk. Som ni ser, det här är ju ganska svårt att begreppa när man bara ser namnen så. Det kanske blir lite mer tydligt när man ser det grafiskt illustrerat. Va? Så andningsmönstret ligger här. I vanliga fall så ligger vi på en tidalvolym på drygt en halv liter kanske. Eller något mindre till och med. Om vi tar ett riktigt djupt andetag så når vi liksom vår maximala inspiratoriska förmåga. Och andas vi då ut all luft vi har i lungorna så finns det fortfarande luft kvar. Men då har vi något form av vitalkapacitet, va, så att säga. Och kvar är då residualvolymen. Ytterligare ett sätt att illustrera det här schematiskt va, på så sätt. Så det här är begrepp som man använder sig av och som ni säkert också har hört. Varför gör man en spirometri? Ja, det kan vara att man vill ställa en diagnos. Man vill följa ett förlopp. Eller man kanske har en annan annan sjukdom och då vet man att vissa behandlingar har lungkomplikationer och då vill man helt enkelt följa det. Principiellt tre mekanismer bakom lungsjukdomar. Återigen, det här är ganska basalt. Det kan vara att det är själva luftens rörelse från trakean ner till alveolis som är på något sätt förhindrat. Det kan vara själva gasutbytet mellan alveoler och kärl som är stört. Och det kan vara cirkulationen ut i lungorna som är påverkad. Så det är tre basala mekanismer. Och tänkbara exempel på det här är obstruktiva lungsjukdomar, emfysem eller interstitiella lungsjukdomar eller lungembolier eller pulmonell hypertension. Vad mäter vi och hur då? Jo, den dynamiska spirometri mäter flöden. Det är också dynamisk spirometri vi har här. Statisk spirometri, det mäter man volymen med. Då krävs det en annan utrustning. Och det är ett litet annat förfarande. Va? Det är centraliserat här till Sunderbilda. Diffusionskapacitet, det är också en tillägg egentligen till den dynamiska spirometri, men det är en annan en till. En del grejer alltså som man lägger till, och det mäter alltså gasutbytet. De viktigaste måtten när det gäller spirometri, det är när det gäller den dynamiska spirometrin, ska vi säga, och det är den vi ser. Det är FPV, det är vitalkapacitet och det är hur kurvan ser ut. Det är det som är det allra mest centrala. När det gäller statisk spirometri, då får man lite andra saker. Man får den totala lungvolymen, man ser residualvolymen och man ser diffusionskapaciteten. Och det är väldigt viktigt i många fall. Va? Men som sagt, det är mera för lite kanske ovanliga lungsjukdomar kan man säga. Ibland hör man ett begrepp som heter FEV-procent. Och vad kan man då tänka sig är lite problematiskt? Vad är det för det första? Har ni hört talas om det? Alls. Några har hört det. FEV-procent är kvoten mellan FEV1 och vitalkapacitet. Eller Tifano-Pinelli-kvoten, om
man ska använda egna. Det lilla bekymret med det där är att man blandar ihop FV-procent med FV-procent. Ja, det låter ju till och med, det låter ju till och med samma sak. Va? När det gäller sjukdomsgradering av, eller svårighetsgradering av KOL, så tittar man på procent av förväntat värde av FEV1. Så att det är liksom det som är den stora markören för hur sjuk man är. Om man då blandar man ihop det där med FEV-procent, det blir ett gytter, alltså, för det är alltså inte samma sak. Så att den här FEV-procenten, jag tycker inte man ska använda det. Jag och flera med mig tycker att det blir en stor begreppsförvirring, alltså, helt enkelt. Dynamisk spirometri, som jag sa, det mäter luftflödet och förmågan att fylla och tömma lungorna. Och hur kan då kurvorna se ut? Det här är då den normala kurvan, alltså. Andas in och andas ut. Det ser ut som en skidbacke eller något. Det allra längst upp här har vi maximala flödet vid forcerad expiration. Det är hur snabbt det går. Det mäts i liter per minut, tror jag det är. Vanliga fall. FEV1 är däremot ett punktmått efter en sekund. Hur mycket har man hunnit få ut på den här tiden? Och den, när man har blåst ut så mycket man kan, så har man nått vital kapacitet. I det här fallet FVC, och F står för forcerat. Man alltså blåser ut snabbt. Till viss skillnad mot SVC, som är om man blåser långsamt. Det här kan ha viss klinisk betydelse. Oftast är det FVC man menar. Man mäter. Men som sagt, VC, vital kapacitet. F betyder forcerat, S betyder slow eller något. Så det är det som är. Om man har mera, man tänker sig att det är obstruktivt, hur ser det ut då? Ja, yeah. Här har vi någonting som ser relativt normalt ut. Och här har vi någonting som inte ser fullt lika friskt ut. Ja, vad ser man här då? Jo, det ser ju som lite buckligt ut här, va? Det här är en hängmatteform. Det här ser ju vi hos oss som den här prickade linjen, va? Ni kanske har tittat på någon spirometri och tänkt, men vad är den här prickade linjen? Ja, men det är normalvärdena, va? Och då blir det också lättare att se att det där inte är friskt. Och som i det här fallet, som man ofta är med våra patienter, vi ser att efter en sekund det har kommit ut betydligt mindre än vad som är förväntat. Man är mer obstruktiv. Ibland är det ju så att man har en sån här kurva och man kanske har ett reversibelt tillstånd. Astma till exempel. Så då får de andas lite luftrörsvidgande och sen så ser kurvan betydligt förbättrad ut. Det här, vad betyder det här? Jo, första gången man har en sån här patient. Om de inte har en normal spirometri så ska de göra ett sånt här reversibilitetstest. Det här är anledningen, va? För att många kan bli betydligt förbättrade. Alltså. 15%. Vart gränsen går för vad som är en signifikant reversibilitet, det skiljer sig åt lite från olika guidelines, men vi säger 12%. FEV1 ska förbättras med minst 12% eller 200 ml. Så, alla värden förbättras. Restriktivt då? Vad är det för någonting? Jo, man har stela lungor. Det är inte det att det är trångt, utan att det är stelt. Det är mindre volym på de där. Hur ligger vi till tidsmässigt nu för övrigt? 10 sekunder. Perfekt. Vi kan stanna där så länge.